Växjö-tränaren. Så här såg det ut när målen föll. Olli Palola 0-1 tidigt i den första perioden. Viktigt för Växjö som hade 5 raka förluster i den här matchen att få ledningen. Även om Linköping kom i kapp. 1-1 Sebastian Karlsson från första perioden och sen ett litet snöpligt mål får man väl lov att säga. Kalle Rosén via Petter Hansson förbi Marcus Högberg till 1-2. Det blev 1-3 också. Olli Palola var skottberedd. Fick pucken genom Marcus Högberg till 1-3. Det blev 1-4 också. Linus Fröberg dyker upp på bortre sidan. Och överlistar en överspelad Högberg. Sedan för Linköping. Ken-André Oli med det där skottet. Via Niklas Bergfors. Tyckte i alla fall Ken-André Oli. 2-4. Och sen då Corey Murphy i den här tredje perioden. Med den här möjligheten att kanske då punktera matchen, men backhandskottet smet utanför efter det att Liam Redox avslutat första gången. Lite chanser också för Linköping. Ken-André Oli, Viktor Andrén med en väldigt vass räddning. Med sin höger arm. Här tacklingen från Kiskinen på Ken-André Oli. Ingen utvisning, Oli ur spel. Med en misstänkt knäskada. Sen tacklingen från Emil Sylvegård på Arvid Lundberg, vilket gav game för Sylvegård. En del tumult efteråt. Och sedan då avgörandet i tom kasse för Växjö. Joakim Hilding pricksköt in matchens sista mål som betydde 5-2 för bortalaget.